Det har nu gått en vecka sedan våran fruktansvärda helg i Köpenhamn. Helgen var så dålig att vi bestämde oss för att ta en vilovecka och en träningsvecka. Och som Christer hade sagt, fokusera på att bara ha det riktigt, riktigt gött. Just nu befinner vi oss i Lindesnäs. Där har ni Elin. Alldeles strax så ska vi bege oss upp till Lille Leland. Det är ungefär 25 minuter härifrån. Så ska vi sätta upp camp för veckan. Men innan vi drar dit så tänkte jag att vi ska få till ett sista pass på ett fotbollsfält. På Lille Leland där är det svårare att nöta kast. Det är ju lite längre hål och tuffa hål. Så vi försöker hitta lite god känsla här. Och så drar vi upp och bygger camp på Lille Leland. It's a strange kind of phase when you let go. Let your life flow like a river. Break away from material ego. You never know what's around the corner for you. We all got our fears and our struggles. Vad fina ni var. Tack för idag. Tjenare! Vad har jag i min lomma? Jag är nöjd med parallet. Ja, nu har jag haft dörr 3 gånger. Har du haft det? 2 gånger med guld. Och 1 gång med den shriken som törnade 2 gånger. Den är sån. Tror du vi kan lyfta den här då? Ja. Problem solved. Det här blir perfekt. Nu är vi uppe på högsta här och näst högsta på den här sidan.
Det är så sjukt mycket knott ute dock. Men vi är hungriga. Okej, min önskan är att vi aldrig lämnar. Sådana här. Utan att det är... får vara så här tills vi åker därifrån. Kanske kan åka med Pelle fram och tillbaka och handla och sånt. Den gamla troskärnan. Säger man troskärnan eller troskärnan? Troskärnan. Hallå. Det här måste ju vara rätt. Kunde inte ha köpt fel. Wow! Vad hände? Där tittar några hästar fram. Det ser inte ut som eld. Men det är det. Det luktar så gott. Rent. Bränt. Oj, vad gott. Tack. Perfekt. Har du håret som myggskydd, eller? Mm. Vi är framme. Ja. Så skönt. Kolla på den utsikten. Där nere är hålet. Och man kastar därifrån. Det känns verkligen så skönt att vara här i så god tid. Hade vi åkt till Island så hade vi kommit tillbaka på tisdagen eller onsdagen. Och så hade man bara haft torsdagen för träning. Och sen så är ju tävlingen fredag, lördag, söndag. Så det hade varit så stressigt. Och den här banan, den vill man inte stressa igenom. Jag tror nog att jag kommer göra så att jag kör... front nine en dag, back nine en annan dag. Front nine, back nine. Varva sådär några dagar. Tävlingen börjar om 6 dagar. Så det finns gott om tid att mysa runt på den här banan. Och bara ha det gött helt enkelt. Det finns jättemycket man kan göra här. Det finns fiske och det finns annat mys. Pelle kommer om ungefär 3 dagar, tror jag. Så det ser jag också väldigt mycket fram emot. Och hänga här tillsammans, även Carl Falk faktiskt. Ska vi bo där nere? Jag, Elin, Pelle och Carl. Kanske någon mer, jag vet inte. Vi får se vilka som kommer. Men jag tänker att vi mjukstartar den här veckan med en liten enkel vlogg så här. Och om ni tyckte att det här var en mysig liten vlogg, då ska ni hänga med sen när vi går ut på banan. Då blir det andra bullar. Vackert är det, men mysigt. Ja, kanske mellanhålen. Vi har tagit en sociala mediafasta här nu i typ 5 dagar. Så det här med hoodierna har inte gått vidare så mycket. Så det finns fortfarande chans för er som inte har klickat hem en hoodie att göra det om ni vill. Det är ett jättebra sätt att supporta oss. Och sen ja, får ni gärna prenumerera, gilla, dela kanalen med någon som är discgolf-intresserad. Så ses vi imorgon. Hej på er.